Det här är Här börjar livet Casper och, och Eva, eller Eva och Kasper som vi ibland brukar säga. Nu ska ni få höra en jingle hoppas jag. Ja. Jag ska inte vara alls för det. Okay. Nej, vi i vem, vem vill ha jinglar? Nej, det snöar och det är och det är vår. Då behövs inga jinglar. Då kör vi bara pang på röbetan och börjar. Ja precis. Välkommen. Välkommen du också. Kan vi sjunga den här jingeln? Jag är lite liksom... Ja. Tycker det är tråkigt. Hur går ja, det? Ja, grejen är ju den att jag hade gärna kompat med min cello idag men hon har blivit sjuk. Det, det här är ju katastrof. Jo, ja, no, våren stö, stökade till det. En sträng gick av och det jag bestämde mig för att lämna henne hemma. Men däremot så kan vi absolut sjunga Casper. Jag vet att du gillar det här. Vi har nu de senaste lördagarna dragit igång med någon sorts sång. Och så att ja, men hur gick den där jingeln? Um, den är lite abstrakt tycker jag. Ja. Vet du vad, Berätta snabbt vad vi ska prata om igår så spelar vi en låt istället. Ja, en bra idé. En låt. Uh, idag kommer vi ju förstås att höra dig svara på peculiar-frågor. Eva. Yes. 16.45 blir det ungefär. Vi kommer också att snacka en del om uh, lite hundnamn, vi ska äta någonting. Riktigt i slutet av sändningen där strax innan sex så kommer vi att smaka på någonting och riktigt ställa till det för smaklökarna. Men innan det så kommer vi också faktiskt att träffa en kvinna, en producent som jobbar inom medievärlden och som bestämde sig för att göra världen till en bättre plats genom sitt arbete. Hon grundade tillsammans med några vänner ett produktionsbolag som heter Gatsi. Du vet, gutsy betyder ju liksom, att man har guts, att man ja, har ja. mod. Man är lite feisty. Ja. Ja, Fantastiskt. Ja. ja. Fierce, fears. Ja. Hon kommer hit, hon heter Marika Makarov. Marika Makarov. Helt Ni kanske perfekt. kanske kommer ihåg henne från olika tv-diskussionsprogram mm, ja, och sånt. Ja. Mm. På 90-talet. Det är säkert många som gör det. Det tror jag. Hon kommer alltså att komma hit strax efter klockan fem och då pratar vi om, om att rädda världen och kan Moomin göra det? För det håller de faktiskt på att jobba med. Wow! På ja, okej. Okay. Wow. <laughs> jag är med på det här. Bra! Och eftersom jag inte fick den där skitjinglen att fungera, så spelar jag hellre en... Skitlåt. Än... Nej! <laughs> som jag tycker borde vara jingle, men som inte är det. Lyssna okay. på den här. Vet du vad, Eva? No. Det här kommer du att gilla. Det här är inget skämt, men jag är finalist till att bli Helsingfors mest positiva människa. Ja, är sant. <laughs> det är Grattis. Helt sant? Grattis! Ja, tack! Äh, Bra, Eller Det här är inte officiellt. Det här är bara liksom... Jag tror de går ut med det nästa vecka, tror jag. Får du ens berätta det? Jag vet inte. Men Jag fick ett mejl där det frågades, vill du vara en av de fem finalisterna? Här till Och då sa jag, bajsar en björn i skogen, det är klart jag vill vara finalist. Ja! För jag menar... Jag har, vad heter det? Räkna ut det här. Det finns 635 591 människor i Helsingfors. Se på nytt det antalet. 635 591. Okej, de är ännu över 600. Det betyder att 635 586 människor är mer negativa än mig. <laughs> ja, så är det. Fast jag inte skulle vinna. Till exempel är du är en sur jävel jämfört med mig. Jag är riktigt sur. Ja, Man hör ju det, man ser ju det på dig. Ja. Men jag som sagt, det här är lite en liten hemlighet. Jag ska ju kanske inte gå ut med det, men nu gick jag redan ut med det. Men jag har tänkt att eftersom jag har nu den här titeln, och jag strålar en nyfunnen positivitet. Men Casper, är du inte nominerad? Du har väl inte ännu vunnit? Nej, jag har inte vunnit, men Nej. jag tycker det räcker att vara i topp Så Som jag sant? säger, det finns liksom hundratusentals människor, som är mera sura än ja. tråkiga än mig. Men jag tänkte att jag ska börja liksom lite anamma den här nya attityden också. Så jag tänkte vi kunde pröva... Om jag ställer, jag ber dig fråga mig några frågor och sen ser vi hur jag kommer att liksom ta, ta de där frågorna. Ja. Som till exempel fråga mig vad jag tycker om Finlands nya kulturminister. Kasper, Vad tycker du om Finlands nya kulturminister? Jättebra. Jag tycker Det är bra att vi har en finländare som kulturminister. Varför? Det är omväxling. Ja, och, vad som helst kan hända. Och då kommer nästa kulturminister vara mycket bättre. Så att vi kan bara liksom gå uppåt härifrån. Precis. Det är väl jättebra? Ja. Det tycker jag också är jättebra. Frågan är vad jag tycker om USAs president. Casper, vad tycker du om USAs president? Donald Trump? Ja. Jag älskar att Donald Trump är USAs president. Jättebra. Det är liksom helt bäst. Varför? Kan bara gå uppåt igen. Det finns ingenting bättre. Samma logik? Samma logik. Har du en till fråga? Jag har en till fråga. Fråga mig vad jag tycker om att det snöar fast det nästan är nästa den första maj. Kasper, vad tycker du om att det snöar fast det nästan är första maj? Att det snöar fast det först... <laughs> knappt märker <laughs> Älskar att det snöar och att det nästan är nästa den första maj. <laughs> lovely day, lovely day, lovely day, lovely day. Ihana peiva, ihana peiva. Aj! Wow, där tog rösten slut. Den fadeade ut ganska fint den där. Hör du, alltså, jag blev så lycklig över det här att du är nominerad till Helsingfors, eller var det Finlands? Nej, bara Helsingfors. Helsingfors mest positiva person. Finlands största stad. Du, du har blivit en riktigt stor kändis. Här nämns du i, i Helsingin Sanomat idag också. Ah. Här står så här att 'suomalaiset hurmaavat nytt, hurmaavat nytt maailmalla'. Och då har du sagt att suomalainen on hiljaa ja harrastaa yksinäistä alkoholismia al alusvaatteissa. Fast, fast ja, det var det jag absolut inte sa. Jag var sådär, hon ringde ah. upp mig den här. Ja, men du har inte läst För hon var så här att, att nu vill vi förstärka det här och då sa jag det, det stämmer absolut inte. Titta bara på Eva, hon är inte alls tyst och dricker i sina underkläder. Hon är Tänne, du? <laughs> du mig full igår. nu. <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> men okej, okay, men ändå vad jag vill säga de flesta människor känner ganska pratiga av sig och inte alls att prata med några grannar bla bla bla. Och då börjar hon ändå artikel med ett citat som får det mm. låta. För sen nästa är så här sa Kasper inte. Nä, eikä ole. Miehet kyllä sanovat nuo sanat, mutta he vad är det för skit, Ingres? No, hon ville nu skaka om och hon ville egentligen säga att så här är det inte och så här han har inte sagt. Men äh, det där är nog, jag tycker att det är fint att vårt brand, det finska brändet ute i världen, äh, går via meriter som vi de facto har. Eller? Uh, hur menar men, du? Men jag menar det att, att det som kanske ursprungligen anses som någonting negativt eller någonting som inte, inte, inte liksom på något sätt högt på ranglistan. Just så, det. så kan vi liksom gå ut med att säga att men det här är en bra grej. Och jag vill mena att när man skriver samma sak om och om igen, att finnar är tysta och benägna till självmord och tråkiga så börjar folk tro på det till slut och vi mm. borde sluta med det. Det är ju en självuppfyllande profetia. Precis. Mm. Nej, men bra. Så egentligen tycker du att det är ganska, ganska dåligt det här då tycker du att, att bränder liksom förknippas med de här epiteten? Jo, och jag läste du artikeln, för jag gav ju förslag på vad jag tycker de nya grejerna borde Vet vara. du vad Jag kom inte så långt, jag satt i taxin och hade svett på ryggen, så jag hann inte läsa för jag var så våt på okay. ryggen. Jag, jag kan ge dig ett referat. Power shower, nummer ett. Vart än du går och duschar, vilken natt som helst, otroligt bra tryck i duschen. Ja. Det är som ett vattenfall vart än du går. Gå vart som helst annanstans i världen, tråkigt kommer några droppar från den här kranen. Det kan vara lite kallt om du har glömt knäppa på liksom gasen i köket. eller whatever. Så uh, vattenfall i varje lägenhet. Det, det, måste, det måste ju vara någonting som man går igång på. Men en som jag tycker är jätteviktigt, traktorer. Folk undrar så här, borde lejonet vara vår nationella symbol, svanen? Jag tycker traktorn. Mm. För jag tycker, <laughs> det är sådär mina egna barn, speciellt de små, de är sådär, traktor varje dag. På vintern köfflar de snöva. Nu håller de på med sådana, fff, sådana borst-fasoner. De putsar, de putsar gatorna helt enkelt. Ja. Och det måste finnas mest traktorer per capita i hela världen i Finland. Jag tycker att Finlands president borde ha traktor som tjänstefordon egentligen. Ja, fin Och de, de gör ganska... väl de också, Valtra? Är det inte ett finsmärke? märke? Jag tror det. Jag kanske har varit det kanske var i någon gång. Det är ju ganska majestätiskt också med tanke på att hastigheten är ganska låg när man åker traktor och man hinner då ta in och också skicka ut signaler som uh, ja, som en hög, hög status person. Och, och också det att vi har Centerpartiet nu som ja. liksom, de måste ju älska den här grejen. Åka omkring i sakta mak här i stön. Sakta mak? <laughs> ja. Hej, det är snart dags för, för det där reklam. Jag ville bara kort berätta ännu att, den där att de här traktorerna de facto så kom de coolaste killarna till skolan med traktor i Borgo när jag gick i högstadiet. Du skämtar? Nej. Okej, okay, men det här stärker min teori. Ja. Det är en, en, en finskhetsgrej av rang. Nu blir det någon slags reklam som vi redan spelar fem sekunder av i början. Men vi fortsätter. Så låtsas att ni liksom kommer in i handlingen nu direkt. Nu! Man ska egentligen aldrig berätta vad som händer så här. Bakom, behind the scenes på radio. Men det är munkgate här nu. Det blev munkgate. Jag åt en, en munk som jag trodde att var från igår och hade blivit på bordet. Jag tänkte, ah, jag tar den här munken. Och det visade sig att här var kollegor som undrade. Att, Vänta nu, jag hade lämnat en munk här på, på, på bordet och skulle precis ta den nu i det här hemska vädret. Jag... Du slickar ju det runt munnen, ännu. du har lite socker här. Jag har socker överallt. Alltså, <laughs> och du sa den... att det var jättegod. Den var jättegod. Det ju bättre då man stjäl den också. Det är sant. Jag är positiv. Hej mm. vet du vad. Ja det där. Jag har gått och funderat på att skaffa hund och jag kommer aldrig att göra det. Tyvärr för att det där det är mycket som talar emot att skaffa hund. Och jag hoppas att min dotter inte lyssnar nu för jag vet att hon skulle vilja kanske någon gång ha en hund och jag har också läst att det är jättebra för barn att ha husdjur och så där. Men det kommer nog inte hända på grund av många olika orsaker. Men däremot så har jag kommit på att det finns jättebra uh, hundnamn och speciellt på finska så funkar de huippu. Mm -hmm. Om jag skulle ha tre hundar så skulle de heta... Knotte, knatte, Fnatte och Tjatte? Nej det skulle vara ganska bra men <laughs> okay. det är inte alls det nu jag tänker på. Okay. Det skulle vara Keijo, mm -hmm. Esa mm -hmm. och Möllö. Mm -hmm. Och till Keijo så skulle jag alltid kunna säga att Keijo! Okej, okej, okej. Keyyo. Liksom att det är min favorit. Kejo okay, är helt okej. Okay. Okej. Okay, är okay. ni det? Om du får mera barn? Där? Nej, vet du, det vill jag inte heller ha mera. Jag är gammal ja. redan och orkar inte föda. Men Keyyo, mitt barn Keyyo. får alltid... Ja, så här Keyyo. Åh Keyyo, Liksom att om han gör någonting så han får alltid okej. Okay. Esa däremot, det är så här... Esa! Och så säger man alltid åt honom att Esa, Esa. Och mölö! Mm. Alla Mölle! Vi är så dåliga juttor. Men vet du vad, Jag skrattar, jag skrattar så mycket åt de här grejerna. Det här är den typen av skämt som jag uppskattar. Även <laughs> om jag är väldigt intelligent och skarp och snabb. som du mm. har märkt. Mm, mm, mm. Jag är intellektuell. Mm. Jag skrattar mest åt bara sådant genialt och, och träffsäkert. Mm. Lite negativare än jag också. Ja. ja. Men det här alltså. Men du, är jag är så här, Men du är färdig att starta en kennel bara för att få... Liksom... Enbart för att få utropa dessa. Uh, de, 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 alltså det är ju, man måste ju ta kommando över de här hundarna. Jo, jo, jo herregud. Och då är det ju bra namn namnet i sig ger det där. Okej, okay, och så vidare. Och så vidare. <laughs> bra. Eva, ja. du vet att det är liksom startup tider nu. Ja, <laughs> no, det är det ju. Och folk har en massa bra idéer. Bra och dåliga idéer mm. om vad man kan ha för företag. Jag tänkte att vi skulle leka en liten lek, äh, lite som Dragon's Den typ lek. Vad heter den på svenska, där tv-programmet där man får pitcha idéer? Jo, just det, Ja, Det kan hetas så på finska, det heter något annat på svenska, men Dragon's Den är originalet tycker jag. Som är, om, Nej, jag tror inte det är Dealy, men det spelar ingen roll, jag vet. Man ska pitcha idéer ja. och få liksom... Ja, äh, ja okay. men nu, nu är du ser Sir Richard Branson, eller vem det nu är i den finska, äh, vad heter det, versionen, som, och jag har tre Idéer. Idéer åt dig. Och du ska och, sälja dem till mig? Jag ska sälja dem till dig. Cool. Och sen får du säga vad du tycker. Mm -hmm. Okej. Okay. Nummer ett. Gratis tidning som delas ut på stan, men den är bara gratis varannan dag. Okej. Okay. Så att det betyder att man är liksom van att ta Metro, eller vad man nu tar. Men så kostar den pengar varannan dag. Eller kanske inte ens bara varannan dag, utan ibland kostar den pengar och ibland inte. Så, att om man har så den, det är godtyckligt då, att i, det bara plötsligt, man vet inte vilka dagar det nej, kostar? Man vet inte, man måste kolla liksom extra noga. Och sen om man tar den på en söndag som det kostar pengar, så kan man haffa den här personen, föra den till bakrummet, om, det, om man delar ut det kanske i en butik eller någonting. Och så kan man utpressa den här personen att vi kan gå till polisen, eller vi kan fixa det här på ett annat sätt. Du väljer själv. Ja, det här låter lite olagligt. Ja, man behöver kanske inte ens utpressa. Ja, jag sa ju utpressa, men det kan också vara att man du bara... Du använde ordet utpressa. Jag tänkte nog utpressa, ja. okej. Okay. Men jag tänkte också att det kan bara vara att man är van att ta den och så kostar den, det kan ju också vara en metod. Att sen, mm. sen så liksom man, man nöter man in det, att nu kan man ta den här tidningen, så kostar den Oj, tänker man, ja men då betalar jag idag istället för att ta den som vanligt. Jag gillar hur du tänker, men inte det är helt övertygad. Jag tror att du måste skriva en lång, lång, ett dokument där du helt enkelt redogör för, för den här idén. På ett ja. bättre sätt så återkommer mm. jag. Den är inte helt färdig. I mitt Nej, jag, jag märker heller. det. <laughs> ja. Vi tar idé nummer två. Ja. Det här är mer en sån tech bro grej som kunde vara i Kalifornien. Du vet, vi har alla möjliga olika format på våra fotografier. Tiff, ja. JPEG. Yes. GIF. Yes. Det var ungefär de som jag känner till. Ja. Jag tänker på ett, ny, ett nytt jpeg format som heter JPEG-Y. Mm. Som står för JPEG Yellow. Det är ett digitalt fotografi, men den gulnar med tiden. Så om du har tagit den för 20 år sedan, när du öppnar den om 20 år så är den en inbyggd algoritm som... som det, det är gulat helt enkelt. Jag gillar, den här gillar jag. Okej. Okay. Jo, nostalgi är ju någonting som vi inte får ur människan och, och hennes eh, system. Så det här kommer att funka väldigt bra och den här skulle jag kunna sälja faktiskt vidare. Jag vet att det är ju jätteenkelt att köra den genom något Photoshop-filter så att den blir normal igen. Men det vill man inte. Nej, Mamma. det måste vara bestående förutnelse. Kanske den de, inte går att öppna i Photoshop. Det finns ett lås på den. Den gulnar och till slut försvinner den kanske helt. Ja, och de där algoritmerna i sig har låst sig. Precis, så den går inte att stoppa heller, Nej. förintelsen. Eller förintelse. Nej, förintelse var fel. Förruttnelse. för Förruttnelse. Bra, men då tar jag... jag Förgulning. Jag behöver en miljon dollar. Det ska du få. Det är bra! Men då har jag en miljon. Det, det, kan, det kan man bra ha. JPG u alltså? JPG u heter Jättebra den. Jättebra idé! Och sen har jag ännu en tredje idé, som jag tror ganska bra skulle sälja här i Skandinavien. Hennung. Den könsneutrala honungen. Ja. Det måste man ha. Varför har man honung och hannung när man kan ha hennung? Bra! Ja! Smakar det annorlunda? Eller är det bara namnet? Det är det politiskt korrekt bara? Det är gjord kanske av könsneutrala bin. Jo. Vänta nu, är det drönare som samlar in honungen? Jag är jättedålig Så på den Så den borde form. kanske heta honung från första början. Just det. Tror jag. Så jag tror att vi gör världen en tjänst genom att börja sälja, sälja honung. Kanske den går bättre i Sverige också än här i Finland. Där går den garanterat. Hem. För att ordleken fungerar kanske inte ens här på finska. Honung. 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 <laughs> bra, men då ja. två miljoner. Hej, varsågod. Bra. Lycka till. Hold up. Det var smakfull musik. Det var ju Snoop Dogg och Dr Dre. Och mm. Den, den kändes som den passar bra med Dragons Den. Vet inte varför. Det är riktigt riktig klassiker. Det är ju det, Eva. Smak. Mm -hmm. Och uh, vad ska vi säga, stil överlag. Mm -hmm. Det är något som har forskats ganska mycket i bland sociologerna och här. För tre år sedan så kom det ut en, en bok som heter Suomalainen makku, kulttuuri pääoma, kulutus ja elämäntyljen socialinen eriytyminen. Alltså den, det är en, en grupp sociologer som har forskat och hittat riktigt sådana olika kategorier för, för vilka former av smak är mer olegitima än andra. Mm -hmm. Så finns det vissa grejer som är neutrala och det här är förstås tidsbundet också. Men jag går inte in på hur, hur de har liksom kategoriserat de här olika delarna. Men jag tänkte att jag skulle göra en liten test på dig Kasper, och hur hurdan sorts smak du har. Okay. Och är den legitim enligt mm -hmm. de här äh, kategorierna. Så jag, börjar, jag ställer dig några frågor eller påståenden, och du, du bockar av och säger ja, ja. eller nej. Shoot. Äh, jag hatar modern konst. Nä. Nej, jag älskar ju modern konst. Jag borde äh, gifta mig med modern konst. Modern konst är det bästa jag vet, efter HBL, Eva. Jag gillar deckare. Nä. nej, det är nog inte jag. Nej, tyvärr. Slösar i med tid, läsa deckare. Äh, jag läser ibland Image, alltså image. Nä. Nej, det gör jag inte. Mm -hmm. äh, jag gillar Axel Gallen-Kallela. Nej. Tråkmåns. Ja. Eller, uh, om jag får göra en mem av hans tavlor så kan jag liksom titta på dem. Men kanske jag skulle inte gå på ett galleri och titta på dem. Uh -huh. Men liksom mem-friendly material. Yes. Men inte egentligen så att du på riktigt så genuint skulle gilla Axel gallen -kallela. Nej, nej. Vem gör nu det? Mm. Uh, När no, Du klär dig mode-medvetet, modemedvetet. Absolut. Enligt mode. Det märks ju. Ja. Du hatar reality-tv? Hatar jag reality-tv? Är det här ja nej frågor nejfrågor? Ja. Uh, jag var fascinerad av det i början, som så många andra. Men nu när det har pågått i 20 år, uh, så nu orkar jag nog inte mer med det. Mm. Så kanske du mer hatar Nej, än... no, men Det får det bli ett nej liksom år 2017. Just år det. 2001 kanske jag kunde titta på det. Uh, du dricker öl i maten, inte sant? Mm, ja, Jo, det uh -huh. är gott. Uh, har du följt en diet någon gång? Mm, ja, jag äter inte så mycket kött. Är det en diet? Jag är liksom så där 90 vegetarisk. Ja, nu är det väl en diet? Nu ja, är det säkert en ja. diet. Jo, jo. Du gillar stekt ljus? Oh, men absolut. Ja, men absolut. Men du verkar vegetarian. Ja. <laughs> no, hur är det med sushi? Är det gott? Uh, nej. Jag tycker inte om sushi. Mm -hmm. Eller jag kan äta sushi, men det liksom ger mig inte så mycket. Det är bara liksom torrt ris. Eller kanske bara sushi, men hur som sushi. Har du yoga någon gång? Det har jag. Mm. Det var... Jag, när jag var i college så experimentade jag när jag var i, I was in college. Nice! Och, och så, då yogade jag lite. Det var en lärare som ville lära alla yoga men sen alla liksom, kvinnliga elever de tyckte inte om att gå dit. För han, tydligen tafsade lite på dem. En ah. äldre man det var som, som var väldigt sån, vig. Så till slut var det bara jag som gick på den timmen. Och så var det ingen yoga mera. Och också det att man gick, det var på fredag eftermiddag så tog man kanske en öl efter det och det kändes så fel. Ja, det är ju nog fel. Att ha en öl efter yoga. Eller att ta en tobak efter yogan. Ja, nej, nej, nej. nej. Uh, nu har du pizzerior? Nej. Nej. Uh, hatar du alternativ eller indiefilm? Det här är alltså ett påstående som du ska säga ja och nej till. Jag tycker... Uh, det är så svårt med ja och nej. Jag tycker att alla, alla filmer är så långa nu för tiden. De blir bara längre och längre. Jag tycker man kan köra ner och titta på en tv-serie. halvtimmes avsnitt. Så det får bli nej till film för mm. tillfället. Mm -hmm. uh, nu är det, några kvar. Uh, det är några kvar. Har du golf som hobby? Vad tror du Eva? <laughs> nej det tror jag inte. <laughs> då har vi hör du, eh, Frida Kahlo kvar. Gillar du henne? Eh, det, det är lite som Gallen-Kallela, det är ju en ikon. Mm. Men nej det är alltså ingenting som jag skulle ha liksom, en coffee table bok och jag skulle bläddra i den dagligen. Så, jag, jag kan ju uppskatta att hon har dålig ryggrad. Men kanske hennes konst var inte liksom, då någonting som jag jag älskar överallt annat. Två påstående kvar. Mm. Du har stavgått. Nej. Hallå. Hallå. Och sen den sista, du gillar att titta på skidning. Nej. Nej. Nej men det måste ju vara ett av de sju sakerna i världen. Okej. Okay. Ja. Det här var ett intressant test och resultatet så får vi efter reklamen. Jag ska okay. ta och räkna ihop här lite och se hur legitim din smak är. Jag tycker det här är jättespännande. Mm -hmm. Nyheter och mycket mer direkt i mobilen. HBL 365. Svar, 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 svar. Hurdan är jag som människa, Eva? Det här testet vi gjorde på basen av de här olika kategorierna för vad som är smakfullt eller icke smakfullt, det vill säga som, som representerar olegitim smak eller legitim smak eller neutral. Han fanns många olika kategorier. Eva, jag, jag vill bara att du ska veta att innan du läser svaret så kommer jag att tro på det här 100 procent och kommer att ändra mitt liv till det som du kommer fram till. Det är väldigt skönt att höra för det här är helt vetenskapligt. Mm bevisat att det här följer. Thank du dr Eiva. This is the sanning. Uh, du är mest neutral i din smak. Va? Ja, alla de här legitima grejerna som till exempel att gilla Frida Kahlo och, och gilla sushi och sånt. Det, var, det enda du, du gillade av de här legitima delarna var att du hade yoga någon gång. Uh -huh. mm -hmm. okay. Däremot så, så var din olegitima smak, var, var det enda som du gillade av de kategorierna var det att dricka öl till maten. Mm, mm. Men det låter ju lite sannfinländskt nog att dricka öl till maten. Ja. Eller men neutral, okej. Okay. Ja. Nej, nej alla. det var inte neutralt, utan det var otro, otroligt sannfinländskt. Ja. Ja, okay. Men sen hade du mest bara neutrala, du klär dig enligt mode och du mm. gillar stekt och mm. du har följt en diet. Men jag måste säga att intressant är nog att du, du hör inte liksom till någon kategori. Du är helt, helt så, individuell. Det är ju ganska härligt. Det är ju det man vill vara i dagens läge i Eller så är bara som ett vitt papper som inte har någon åsikt. Ja, du är kanske opportunist och bara hänger med. Ja, det där satte du mig på Potten. Ja, pottan heter det. Pottan. Men på tal om att vara riktigt du har inte frågat mig om min fina tröja? Ännu? Jag har tittat på den. och jag gillar Det är alltså ett stort Ä. Uh -huh. och prickarna eller bollarna ovanför A1 har ögon, typ. De, liksom ett, de tittar till vänster? Ä tittar till vänster. Ja, det finns en animerad version där de snurrar de där ögonen. Yes. där ögonen. Vill du veta vad det här är för en tröja? Jättegärna. Det här är en tröja som... Äh, Uh, jag fick från ett nytt galleri här i Helsingfors igår, som heter Näkyvys galleria. Och vet du vad Eva, mm. jag är det här galleriets officiella beskyddare. Och det förstår jag. Ja, för du vet, jag älskar modern konst, jag älskar mode. Jag har till och med designat den här tröjan, för du vet väl att jag är Årets grafiker 2013? Nej, det visste jag inte. Vet du vad Näkyvys galleria är för ett slags galleri? Eva? Jag har faktiskt läst om det, men du får gärna berätta i ett nötskal. För du vet, jag brukar prata mig varm om att det finns en attityd i vårt samhälle nu för tiden, att man betalar inte folk, utan man säger till dem att du kan komma och jobba för oss, men du kommer, du ja, du kommer inte att få pengar, du kommer bara att få synlighet i media. Och jag har pratat om det här så pass mycket, så jag trodde att folk skulle veta liksom vad jag går för, men jag fick faktiskt ett sånt mejl senast igår. Nej. Från kyrklet. Fy! <laughs> damn you, Kyrkslätt! Damn you, ja, man undrar ju, det, det, det rörde sig om att komma och prata till några gymnasieelever. Och det, var där, det här kommer bli mycket äh, synlighet i media. Jag undrar, kommer The Guardian till kyrklet? Nej no, mm. men kanske The, the Observer. The observer. observer New York Times har redan akkrediterat mm. till i gymnasium och kommer på att lyssna på paneldiskussion på svenska. Men jag sa nej för jag håller inte på med sånt. Och därför har vi det här nya galleriet. För det är många, det är alltså illustratörerna i Finland, Kuvittiatry och serie... Främjandets uh, förening, som håller det tillsammans. Och det är, där får man hålla utställning om man är antingen eller. Illustratör eller serietecknare. Och då får man liksom reclaima synligheten. Att det är ingen som säger att här får du synligheten. Man är sådär, Nej, jag vill ha synligheten själv. Mm. Det är som att säga en ordet i en raplåt. Man tar tillbaka det. Ja. Vi tar tillbaka synligheten, Eva. Fattar du hur bra det är? Det är jättebra. Det är som en movement. Och jag beskyddar allting. Jag, min hand ovanför allting, som den där statyn av Kekkonen där i parken. Ja, om det nu fast för. nu har du ju handen så där som en underlig näbb. Det är, stämmer. Det är konstigt, <laughs> men så är det. Att jag kommer att ha min hand <laughs> ovanför artisten som en konstig näbb. Och jag kommer att prata om det hela tiden tills alla blir trötta på synlighet. Det, kommer, det är en jättebra utställning där för tillfället, Eva. Den handlar om synlighet. Naja. Ni borde gå och kolla på den. Säg var den är. Det är på Portansgatan 9. Och det roliga är att det där huset har någon slags, fasaden är under konstruktion. Så det är bara som presenningar och ett sopflak. Och, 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 och sen går man bakom presenningen och sopflaket så är det ett galleri. Som i och för sig är jättebra. Lite mörkt där nu och ingen kommer att se det förrän de tre månader när den här är renoveringen över. Men bra att det finns. Jättebra. Det här är mitt favoritställe i stan. Gå allihopa. Absolut. Bra för Fråga Kasper! Äntligen skulle jag säga! Alltså, ja. jag har så väntat på att få höra dig svara på de här frågorna, för det är så mycket som vi undrar över i världen. Och det är ju bara rättvist att jag som vet så mycket delar med mig av det, min ja. kunskap, för det skulle vara själviskt att hålla det inombords. Ja, jag tycker det. Man ska dela med sig. Och du kan få lite synlighet också genom att svara på de här frågorna. Verkligen! Här kommer första frågan. Blir barn hyperaktiva av socker? Blir de det, Eva? Bra fråga. Uh, vet du vad? Det har varit en artikel på Svenska Yle i veckan där de intervjuar Eva Frans, doktor i medicin. Nej, det var inte Eva Frans. Hon ja. är journalist. och hon måste med med i slutet. Det är en svensk Eva Frans. Nej. Okej, jag, jag tänker kolla upp, du, här kolla, kolla, Eva upp det här. Du kollar upp det Det var en doktor i medicin, ja. bla bla bla. No, ja. det, en svensk doktor. Och jag slår vad om en munk. Att jag hade rätt namn okay, där. Okej, det kan hända. Ja, för jag, följer ju, jag har ju följt henne förut på Twitter. Och... Ja, och alltså jag började följa henne på Twitter efter att jag läste det här. För jag blev lite intresserad faktiskt. Eva Frans? Ja, men det, hon hette inte Eva Frans. Men ja. det spelar ingen roll. Ah, okay, det spelar ingen roll. Det är inte roll. som gjort nu. Det spelar ingen roll, för tydligen så, i egenskap av doktor, säger hon att det är inte så att folk, eller barn blir hyperaktiva av socker. Tvärtom! Eller tvärtom. Mm. <laughs> Men de, de, de är som vanligt, när de äter lite socker. Och det här grundar sig då tydligen på någon slags förväntning, förväntningar av föräldrarna, att de förväntar sig att de ska bli hyperaktiva. Och jag kan tänka mig hur det är. Du vet, man har barnkalas, man ger ett karnevalkex åt ett barn. Mm. Barnen är lite blyga i början. Men sen blir det full fart. Och då tänker man aha, det är inte för att de blir varma i kläderna, det är för att de åt ett karnevalkex. Mm. Och jag är benägen att tro på det här. Nu ska det ju sägas, Eva, det är ju inte bra att äta socker. Nej, man det blir är det ju fet inte. och tappar tänderna. Och det är ju inget bra. Men det finns alltså inte en sån här dopaminreceptor för socker i våra beroendecenter i hjärnan? Enligt den här doktorn? Mm. Och så, hon pratar om många andra slår håll på många andra myter också, som att det, skulle, det finns ingen koppling mellan mässling, vaccin och autism. Vi ska ladda upp den här äh, artikeln på vår Facebookgrupp som heter Här börjar livet. Det var intressant på alla sätt. Ja, och gå och gilla vår sida. Så får ni ta del av allt det som vi pratar om här under uh, våra sändningar. Men ska vi ta nästa fråga, Eva? No, ja, nu kan vi ju ta det. Du svarar ju så utrymlig. Ut, utrymligt, uttömligt. Uttömmande bra, heter bra, det. Brukar jag säga. Dålig svenska här. Andra frågan lyder så här. Har du uppfrysta grönsaker mindre näringsvärde än färska? Ja, det har de. <laughs> Generellt sett, det, Eva, men inte alltid. Ja, det, är. Det, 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 det är ju det, Eva. att När de fryses ner så förlorar de en del av sina vitaminer. Och, och, Nånting händer där, helt enkelt. De är inte lika goda heller mm. som färska. Men nu är det så här, att när du går och köper en paprika eller en gurka från S-market så du har den här paprikan, eller gurkan, kanske färdats i flera veckor från Spanien eller var den nu kommer ifrån, till någon slags centrallager. Så den, sitter där en stund. Så den är inte speciellt färsk alltid mera i butiken. Och då finns det tydligen någon enzymjävlar i de här grönsakerna som börjar bryta ner grejer, vitaminer och sånt. Så Damn you enzymer! De helt enkelt är inte lika bra. Men om den här gurkan var nedfryst, man, man fryser inte gurkor direkt, så då har den alltid det där goda, härliga fresheten inbyggt i sig. Fräschören! Fräschören! Ja. Man, man skulle äta en Wunderbaum ungefär. Så att här, det här blir ett, ett kanske, Eva. Ett kanske. Så, så ja och nej. Mm. Så är det ju ofta här i livet att det finns inga absoluta ja och nej-svar till egentligen några frågor här. Jag gillar det här att du har den här, det här överseende. Mycket gråzoner här i livet. Eva. Mycket! Och vi gillar dem. Den sista frågan idag- blir man Kasper uttorkad av att dricka kaffe? Det är Nä. ju vätskeutdrivande. Det är det ju. Ja, det är det. Men det betyder inte att de ska bli uttorkad av att dricka kaffe. Jaha. Ja, men så här är det. att De flesta blir ju lite kissnödiga mm. efter att de dricker för mycket kaffe. Eller te för den delen. Men nu är det så här att det är faktiskt så att man får mera vätska från den här drycken än man släpper ifrån sig. Så att om du är i en öken och du har bara kaffe att dricka, mm. kommer du att klara dig på det? Ja, drick bara. Du kommer att vara ganska pigg, men du kommer att klara dig. Ja. Men det roliga är att när man googlar på blir man uttorkad av kaffe, så kommer det i related searches, där du vet mm. vad folk annat har sökt på? Ja. Och då får man också, blir man uttorkad av te? Uttråkad? av det Och där, där säger jag ja. Absolut. Det är jättetråkigt med det Och det här är Här börjar livet med Eva och Kasper Men bara med Kasper nu för tillfället för egentligen. För Eva och är nere vid ytterdörren och hämtar vår spännande gäst Magraf som jag brukar kalla henne. Men det är bra att hon är borta. För nu får jag äntligen berätta om något som jag vill få ur mig. De här gubbarna vid järnvägsstationen som har kissmaskar på sig. Och då pratar jag ju inte liksom kiss såklart, utan jag pratar bandet Kiss, som betyder kyss på engelska. Men nu har ju någon på VR kommit på att det här är ju en bra idé, att vi tar och målar dem i samma slags äh, ansiktsmaskar som de här äh, pensionärsrockarna har haft på sig i alla de här tiotals åren. Det här är ju alltså något som jag tycker att är det töntigaste man kan göra. Jag vet att många herrans människor delar de här på Facebook och är så där rock on. Men för mig representerar de några pensionärer som ännu vill ha lite pengar och så kommer de på en turné i Finland och så är vi så här. Nu ska vi vara rebelliska och kanske lite ungdomliga. Så då målar vi de här stengubbarna i de här färgerna. Och Eva, vad tycker du om det? Jag tycker det var ganska fräscht. Du tyckte det var fräscht. Men det borde väl vara någon som är under 80, liksom. Eller någon lite sån här street creddigare band. Jag vet inte. Alltså, jag måste nog säga att nu höjer jag nu hatten för Kiss. Kiss är ändå Kiss. Mm. Och de här maskerna som de har målat, så ingen annan har gjort det. Nej, nej, nej. om det skulle ha Det finns ju andra band som målar sig som Insane Clown Posse, Känner du till Juggalos? Det är ett amerikanskt band ja. och deras anhängare kallar sig Juggalos Och de har juggalo fester där de målar ansiktet i samma färg som Insane Clown Posse. Men de är mycket mer räddnäckiga. De dricker Budweiser. Mm. Sen, sen, det går, de går vilt till på deras fester. Men om VR skulle ha gjort en Juggalo-maskar åt de här stengubbarna, då skulle jag ha varit nöjd. No, det hade ju kanske varit coolare, ja. Men nu tycker jag ändå att det där var ganska ganska Kommer egentligen tillbaks till det här att jag är som en totalt unik snöflinga och jag står inte ut med att äh, hålla på med samma sak som alla jag är andra. inte så där ja Ja, det är sant. Ja. Men så är jag. Vi lyssnar på lite musik. Din musik dessutom. Yes. Eller något som du har valt. Bra yes. musik.